Programmet sponsras av Antimid, Swedish MMA at its best, Betsson, Sveriges ledande MMA-betting, Jabb, din enda kampsportsaffär. Pappi, jag ber dig från Kongo, RDC, Republik Demokratik i Kongo. Där kommer jag ifrån. Ja, det jag kommer ihåg i Kongo, det är inte mycket faktiskt. Att jag har släktingar som jag har kontakt med. Mina kusiner. Och att landet kämpar för att det ska bli bra. Jag är född i Frankrike, sen tillbaka till Kongo, tillbaka till Frankrike. Jag bodde där med morsa och här är vi har moster som är bosatt redan här i Sverige. Så jag på den vägen då kommer vi hamnar hit eller här i Sverige. Men i alla fall jag bodde i Belgien, eller i Frankrike. Sen därifrån åkte till Belgien, kommer man hit liksom i morsa, så ni bor vi här. Bredda på stansen, pappa, hela tiden. Kan inte gå så där. Högre tempo, mycket högre. Jag var 15 när jag kom till Sverige. 97, slutet av 97 kom jag till Sverige. Ja, den känslan kommer jag inte, jag kommer aldrig glömma den. Det var vinter. Och det var första gången jag kom till Sverige, alltså då var det kallt alltså. Vinter, alltså svensk vinter med snö. Och ska man spela som att man bor i Sverige, vad ska man ska ha bara vi ska ha bara skjuta på oss liksom så det ska se bra ut. Ja, i helvete vad man frös arslet av sig. Fy fan. Moster bodde i Vällingby, Hässelbygård. Jag vet inte om det var Arlanda vi landade, det var Skavsta, sen tog man buss till centralen tog vi tunnelbanan till Vällingby och därifrån åkte vi faktiskt. Vi gick från Vällingby till Åkermitan och hade vi bara skjorta liksom. Ingen vinterjacka. Sen säger jag sparring, jag sparar sen. Sen säger jag mix, vinterinvasion, enkelt. Ni som vilar, ni inte håller mix eller sparkar. Håll er varma, vänta på sparringen. Så fort jag säger sparring, tryck på. Okej? Okay? Det är därifrån, det är där mina fett försvann. Mina fett försvann den dagen. Då var stan då. Ja, det var där fett försvann som man hade kvar. Musklerna. Och det var där började långkallningen faktiskt. Så ja, det är helt otroligt. Jag kan inte vara utan långkallning. Jag kan ha långkallning hela sommaren. Thank you.
mycket. Bra. När jag kom till Sverige, då hade vi inte, jag hade ingen uppehållstillstånd, så jag kunde inte gå i skolan. Så jag satt hemma liksom i nästa 2 år. Så jag lärde mig göra det språket ute först faktiskt. Alltså genom kusinerna, deras kompis som jag omgick med dem. Liksom. Det var där jag lärde mig faktiskt språket innan. Och sen när jag började i skolan, då fick jag faktiskt inte gå i invandrarskolan. För de tyckte att jag var redan duktig. Allt var nytt. Sen tog vi kom liksom, när jag kom till det var som jag sa tidigare, det var vinter. Då längtade man direkt efter Frankrike eller Afrika liksom. Ja, det här är kaloriet som vi har pratat om hela tiden. Grymma som mat faktiskt. Hur du ser det kål i sand? Grymt. Och där jag går inte gå upp i vikten där. Ska gå ner? Vad är det här? Det var papperskett och 4 dagar. Jaha. Två burkar benesvar. Pappi ska ju gå ner lite i muskelvikt. Han är för bitig. Han är inte för resan. Det är bara smal. Lyxproblem, Kalle. Ja, faktiskt. Så då måste vi få honom att förbränna muskler. Så då lägger vi lite högt i protein och lite kolisar. Ja. Så det viktigaste är liksom att komma ihåg de som är kvar i Afrika och hjälpa till också. Det är det man gör också. Det är det som har gjort också, att i allt som man har väljat att göra och satsat på det och gått framåt med tanke på att man tänker på andra. Eller man hjälper till liksom på de som är kvar i här liksom i vad som helst. Jag tror det är den tacksamheten, det är det som gör att man får någonting tillbaka.